Vem har du framför oss? Jag heter Mikael Nilsson. Mikael Nilsson. Ja. Varsågod och sjunga. Okay. Ja. Allting gnistrar, allt är ditt. Över vita gator som snön har kysst. Barnen leker på bakgården. Allt andas förväntan i vinternatten. Och stjärnorna glittrar på himmelens runt. Och hela livet ryms i just denna stund. Och jag viskar en bön i natt. För de som inget har, för de som gick in i natten utan att hitta tillbaks. Jag viskar en bön i natt. För alla de som väntar, för de som har tappat hopp, för alla där ute som längtar. Ja, du är så söt. Alltså, du... Ja, du är så söt, jag smäller av. Du är så lycklig, så söt och så... Men du är duktig. Du behöver ha det målbrott och sånt där avklarat först här när du hittar din grej. Jag kan sjunga ut ordentligt. För rösten låter... Du är 15 och låter ännu yngre när du sjunger. Det låter som du var 11 år. Alltså, jag ger dig 3 år, sen kommer du stå här och sjunga liksom... Då kommer du gå ut och vara en Peter Jöba-killer här nu. Kommer jag. Tack snälla. Tack i alla fall, Mikael. Tack.